Hej hej och välkomna till Gamingpappernas Let's Play av Minecraft. Idag är det jag som är ensam här för att vi fick inte ihop vårt schema idag igen. Tobias jobbar eftermiddag framåt 11 gång och ja, jag jobbar som vanligt dagtid. Så idag får ni dag som är mig ensam. Jag tänkte jag ska fortsätta lite här nere, för vi har hållit på den senaste bara, eller om ni har hållit två avsnitt, vill ni? Jag har grävt lite här. Jag ska göra en sorts rum här, tänkte jag göra. Här som jag står på ska bli en liten plattform. Ska väl göra ett jättedjupt, har jag tänkt. Och sen lite rum in så här under, kanske. Jag har nog tänkt om de här hålen ska såklart inte vara här. Antingen så ska jag bygga för dem med sån här sten. Eller så gör jag med sån här sten så att det syns mer utifrån. Gör jag med sån här ska jag försöka göra om lite mer på berget här så att det inte syns så tydligt att det är en stor fyrkant som sticker ut här. Men ja, det är bara att börja gräva, antar jag. Jag tänkte att det här är en trappa då. Så där ska den här två ska det vara trappsteg och här så blir det en liten plattform. Så gräver vi lite. Frågan är om man ska ha trappan ut med. Skulle behöva gräva mer på väggen här. Ta bort två till. Få lite större. Takhöjden här bestämt med räcker. Det är ju 1, 2, 3, 4, 5 block från golvet där. Det får räcka så länge här bestämt. Kan inte gräva så mycket mer uppåt för då kommer jag upp i marknivå som man ser här uppe. Som lite inspiration har jag tänkt på trapporna i Harry Potter-böckerna. Inte för att de ska röra på sig, men det blir som ett stort torn ser ut som initiativ. Och sen är det trappor som går lite huller och buller. Just mina vet som sagt inte om de ska gå ut med väggarna eller om de ska gå lite kors och tvärs. Kanske det blir roligare kors och tvärs. Så, det gör vi nog. Så det blir kanske lite mycket grävande här, men jag får väl inte gräva helt tiden. Jag får bygga lite mot någonstans också så att jag inte bara hugger sten. Solen går ner på brunnen och så kan vi öppna vid marken. Jag tar bort den här på raderna. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha i de här små rummen som blir mot sidorna då. Jag vet att jag ska ha en dörr här precis under den här dörren, fast någon våning ner liksom. Sängen. Så, är det dag? Yes. Jag kan börja med att ta bort den här väggen liksom.
We're gonna need a bigger pickaxe, tror jag. För att ta sig råd och bygga upp en järnpickaxe, kanske. Skulle vilja ha lite mer enchant, eller lite XP-nivåer, så jag kunde enchanta min... jag har en diamantaxe, alltså. Om jag gör en diamanthacka så kan jag förtrolla den lite. Lite effektivitet och sånt. Det är mycket sten över. Man kanske skulle ha... Just det här var ett hål. Lite problematiskt. Sådana hål, om man ska fylla igen dem eller om man ska typ sätta glas för dem så att man kan se in och ut och runt. Frågan är ju hur det ser ut. Ja, just det. Det kan bli ganska mycket. Ja. Utan så kan man ju sätta lite trappor. Så. Ska... Jag är så jäkla planlös när jag gör sånt här. Vad blir det här? Det blir minst en ut. Jag har lite jord blandat. Men inifrån så ska det ju vara sån här sten. Nu ska jag bygga den här veckan först. Så långt som jag... Här blir ju inte så klurigt, men svårt att tänka hur man ska göra mest effektivt. Eller så har jag bara så här så blir jag ha ett fönster här. Hörnet. Den där jäkla fåren alltså. Jag gymmer dem hela tiden. Det där. Ha. Det var inget hörn. Sten. Då är det slut med två kvar. Det har varit väldigt rakt. Får bygga ut lite så att det ser lite naturligare ut. Fast den där själva stenen är inte naturlig. We need more stone. Har vi någon sån med oss? Let's run and get some. Här hade vi. Yes.
Så, tillfällig trappa bort. Den här plattformen ska också vara i sån här sten sen, tänker jag. Gör lite. Jag så att det ser lite som man har försökt mura igen liksom hålen i. Hörnet där uppe som ser lite ut sådär då. Så, det ser ju redan bättre ut. Nästa steg är ju frågan om man ska ta bort de här. Ja, just det. Och sen sätta upp och nervända papper så ser det snyggt ut. Eller hur? Ja, det ser bra ut. Hugga, just det, skulle göra en diamanthacka här, jag glömt. Nu har jag 20 XP-nivåer så då kanske man kan få en ganska skaplig enchantment i alla fall. Vi springer och testar. Där har vi inget användbart. Kol kanske vi kan ta. Och nu ska jag ha en diamond pickaxe. Diamond. En top 3. Där och en pinne, två. Och till enchantingen. Ja, disk kanske ligger där. Jag lägger en toa på den då. Effektivitet, det var väl egentligen det jag ville ha. Skapligt mycket smidigare att klättra på berget i alla fall. Varje gång man ska upp hit.
Så får jag kanske göra en gömd dörr där nere med, så man kan komma in här. Är det mörkt igen? Nej, det är inte än. Jag kan bara ut det. Nu får vi sätta ut en fackla här, tror jag. Oh, jag undrar vad som hade sprängts här, men det är ju kolet som jag plockar. Ska jag ha den där såklart. Mycket fortare dit med diamanthackan. Because I'm worth it. Som en speciell hår schampo reklam va? Som jag inte kommer ihåg just nu, vilket märke. Den här ska ju bort också. Och så trapporna som man ser direkt. Jag måste lägga den här på två. Så. Så. De skulle ha släps här under. Kanske snyggt. Bara vi inte ramlar in och lava. Jag har gjort min del av lava fall, så det vill jag inte göra igen. Ska jag. Jag brukar nog oftast försöka göra så att jag var runt. Man gräver runt, om man ska gräva ett hål så här, så gräver man runt liksom vad det där. Gräs, tror jag, slime. Fullt nu. Där. Så, det blir ett par stycken. Cobblestone. Där kanske man skulle kunna ha en hemlig gång. Jag brukar alltid försöka göra så här. Se om man kan gå runt. Lite som konturer typ eller något. Svårt att förklara.
hugger bort den här klumpen i mitten här så vi börjar ordna med stenar sen lite grann. Börjar se hur det ser ut mat-wise och fixa utanpå kanske. Fixa lite färgat glas och sen göra ett stort fönster i den här väggen här. Nästan klart. Åh, skutt. Så. Det blir det här. Får vi sätta för dem här alltså. Kan inte ha dem så. Så. Bort med ett hål. Så. Fan blir det här alltså. Kan ju bli lite problematic här. At the corner. Jag måste nog ner lite till överhåll innan jag kan ha ett rum. Det kanske kan vara. Vi kan se här runt dörren. Så har jag gjort den 3x3. Kan ha den 3x3. Facklan där. Kan ha den här kanske. Göra en likadan där. Här är lite hål. Kan man se vilken ska. Där ska det vara in till rummet nedanför. Vad det nu blir. Kolet här. Och sen, om man ska gräva, man kör trappan och fortsätter neråt. Så man kommer till antingen den nivån bara eller till rakt över här. Så kör man en gång rakt över. Det ska ju vara snyggt. Så det gör vi. Nu ska vi se. Här ska det vara 4. Hörnet är 4. Trappor, 4. Trappor. Nu blir det så här mätande igen. Nu kommer vi ner i... Nej, det blir inte. Jag ser bara dåligt. Men om jag står här då, så kan jag göra mig här åt.
Oj, vad långt. Det är grävt. Är det? Den här gångbanan kommer oavsett bli av sån här. Där. Så, och sen slabs skulle man ju kanske ha. Det får vi fixa sen innan vi byter och bygger för mycket. Så. Där ska jag vara. Får jag ursäkta min hjärna en liten steg just nu. It's been a long day at work and a long day at the market. Puff. Och sen ska det vara en gång här. Den ska den vara tre bred. Så. Nu blir det natt och jag tror att det blir ganska lagom att avsluta vår video här. Det blir lite kort, men som sagt, jag hugger ju bara just nu så. Vi får se. Det är fredag och på söndag kommer Techworld igen antar jag. Om det inte blir något mer special när Tobias inte kan fortfarande. Annars så ses vi på söndag i vilken video det nu blir. Ta det lugnt och kör försiktigt. Hejdå.